På söndag är det pingstdagen och då blir det webbsänd Choral Evensong in English från Uppsala domkyrka. Vid det tillfället kommer all vokalmusik att uruppföras. Vi sjunger helt nyskriven musik av Mattias Sjöberg. Hej Mattias! Hej! Vad roligt det ska bli. Berätta, vad tänkte du när du fick uppdraget att göra musik till Evensong? Ja, dels så kom ju frågorna lite grann vid olika tillfällen. Först så blev det här med Magnificat och Nunc Dimittis som var på tapeten och sen så kom de andra sakerna till. Så jag fick ju chansen att göra det lite i portioner. Men hela vägen var det väldigt roligt måste jag säga. Och spännande att få den här kontexten att göra det också tycker jag. Det är alltid lika roligt att skriva för domkyrkan. Jag tycker det var bra spännande och jag vet ju också vad ni kan så att det också behöver man inte ha allt för mycket restriktioner på sig. Och hur har det gått då? Var det svårt? Nej, det är alltid, när man står inför ett vitt blad så att säga, det är alltid en utmaning förstås och man har sina kriser på vägen. Men jag tycker inte att det var så svårt. Det var ganska lätt att hitta in i det hela. Och sen är det sina utmaningar det här med att skriva för orgel, att skriva för den här akustiken och alla de här delarna får man ju ta med i beräkning. Men det var väldigt roligt att skriva och så tycker jag. Och sen kan jag tänka mig att det är en utmaning att skriva för diskantkör. Det är ju en fantastisk klang tror jag alla tycker. Men den har ju också sina begränsningar i omfånget och... Ja absolut och flickkören är ju så otroligt duktig så att det var inte så att jag direkt behövde begränsa mig eller sätta några restriktioner tycker jag. Det man får tänka på är ju att de kanske inte... De djupaste altarna finns inte med till exempel utan det är ju så det är och det kommer med åren så det är lite annorlunda mot en vuxen kör men annars så vet jag att de klarar nästan allting så att det var väldigt roligt att göra för dem. Tack så mycket. Så på söndag blir det musik utan restriktioner, webbsänt via uppsaladomkyrka.se klockan 16.00. Det går också bra att titta i efterhand. Välkomna att delta!